här är månadens trick. Hej, den här månaden ska vi lära våra hundar att hoppa upp i vår famn. Och det här är ett trick som man kan göra även med större hundar. Så länge du är stark nog att fånga hunden och hålla i hunden när den hoppar upp, så funkar det liksom. Det man börjar med, det är att öva på att låta hunden hoppa upp i ens knä första gången när man sitter på en stol. Och det här kommer inte jag gå in på hur man lär hunden, för de flesta hundar kan det här av sig själva. Det går ut på att man i stort sett hetsar upp hunden och sen förknippar ett ord med det. Så är det också de flesta hundar redan kan, hoppa upp i soffan eller hoppa upp i sängen. Så använder man det kommando på sig själv. Oliver, hoppa upp. Duktig kille. Bra, duktig. Bra, hoppa ner. Gå ner. Vända, vända. Hoppa upp. Bra. Det man vill träna på, samtidigt som man håller på att träna just det här och hoppa upp i knät i stolen, det är att träna på att fånga din hund när den hoppar upp till dig. Dels för att hunden lär sig att när jag hoppar upp så blir jag fångad, och det är bra, för det kommer du göra sen när du står upp. Också att du får träna på att fånga din hund när den hoppar upp i ditt knä. Oliver, gå ner. Håll upp. Duktig kille. Varsågod. Bra. Gå ner. Håll upp. Bra. Vad duktig du har, vad modig för en. Duktig kille. Bra, gå ner. Sen plockar man då bort stolen. Till en början så lutar man sig mot en vägg för att själv få stöd. För det är inte bara hunden som måste lära sig att hoppa upp i knä, utan du måste också lära dig hur du fångar din hund, hur högt din hund hoppar, hur du ska göra. Så därför börjar man mot en vägg. Nu är det här ett skåp, men det är så nära jag kommer just nu. Och man börjar med att sitta, så när man satt på stolen, sätta sig i ungefär 90 grader mot väggen. Och så blir hunden hoppa upp då. Och ju mer du fångar din hund i dina armar, desto mindre belastning får du på benen, för det är ganska jobbigt att sitta så från början. Nu måste det inte vara exakt 90 grader, utan man kan vara lite mer rak, så det blir lite lättare. Men i alla fall, ju mer du fångar din hund i armarna, desto lättare blir det på benen för dig. Så man lutar sig mot väggen. Tar du lugn? Böjer sig ner lite grann. Hopp upp! Bra! Oj, du är så snabb! Bra, gå ner. Hopp upp! Bra! Gå ner. Oj, Oliver, jag hinner knappt. Sen äter man på sig mer och mer, så man blir rakare och rakare i knäna. Oliver, kommer du tillbaka nu? Här. Bra! Oj! Duktig! Gå ner! Bra! Bra, Oliver! Bra! När man känner sig redo så kliver man bort från väggen och gör det här fritt i luften. Och då böjer man bara lite på knäna. När du sätter ner hunden på golvet, så gör det ganska försiktigt, för att om man bara släpper ner hunden, nu tror jag inte att så många av er bara släpper ner hunden från uppe från famnen, men om man nu råkar göra det, så kan det bli läskigt för hunden, att det blir läskigt att hoppa upp, för det är så läskigt för att komma ner. Så därför, tänk på att när man sätter ner hunden, gör det så hunden inte tycker det är obehagligt, utan lätt kan hoppa ner. Sen tränar man vidare på det här, och jag har ju som kommando att jag sträcker ut armarna, och då hoppar min hund upp. Och det brukar jag göra när jag satt på stolen. Håller ut mina armar och då hoppar min hund upp. Så det är ett ganska bra handtecken för hunden att hoppa upp i knät. Sen använder jag kommandot hopp upp också. För det är det kommandot jag använder när hunden ska hoppa upp på. Hoppa upp i soffan eller på stolen eller vart du vill att han ska hoppa upp någonstans. Man kan ju givetvis byta kommando.
Då gör man så att man säger det nya kommandot precis före det gamla kommandot. Så om jag skulle vilja byta hopp upp mot till exempel famnen kanske, så gör jag så att jag säger famnen hopp upp. Och sen hoppar min hund upp. För då lär han sig att varje gång jag säger famnen, nu kommer man snart säga hopp upp. Så då börjar de hoppa upp redan när man säger famnen. Och sen när man märker att hunden hoppar upp på kommandot famnen, så kan man ta bort hopp upp i slutet av det och bara säga famnen. Hoppas ni förstod det, att det inte blir för rörigt. Det var allt för den här månaden. Jag hoppas vi ses nästa månad. Hejdå!